Därför tog Hyllas Kasper Chainbrink och Agneta Sjödin, efter draget med Chris Clafford i Bingolotto. Näst sista avsnittet av Bingolottos sommarkväll. Då förstärkte programledarna Agneta Sjödin och Kasper Chainbrink med Chris Clafford. Och draget verkar ha fallit i god jord hos nöjeslivets läsare. Bingolottos sommarkväll är inne på upploppet. TV4, S långkörare direkt sen som vanligt på söndagarna, men i övrigt är det mycket som förändrats i och med sommarspecialen. På söndagen sändes det näst sista avsnittet för säsongen. Duon Agneta Sjödin och Arvingarna-sångaren Kasper Chainbrink leder programmen istället för ordinarie Lotta Engberg. De får under 8 sommarkvällar sällskap av flera kända profiler och artister. Tillsammans håller de tv-tittarnas sällskap, allt livesänt från ett somrigt tält vid Askims camping på västkusten. Till skillnad från det sedvanliga Bingolotto filmas alltså sommarprogrammet inte inne i en studio, utan istället i en somrig utomhusmiljö i Göteborgs skärgård. I söndagens avsnitt gästades Kasper och Agneta av artisten Chris Clafford. Han har tidigare sett sig bland annat Idol och Amerikas Got Talent, där hans tolkning av Imagine i skrivande stund visats över 40 miljoner gånger på YouTube. Dessutom gästades Agneta och Kasper av läkaren, forskaren och epidemiologen Anders Wallensten, som för många blev ett känt ansikte under coronapandemin och Folkhälsomyndighetens pressträffar. Han var i TV4 för att tala om lycka med hjälp av Nu och Då. Riktigt kul och trevligt att få prata om lycka och nöjdhet i Bingolotto ikväll. Tack för bra frågor Agneta och Kasper, skrev Wallensten på Instagram efteråt. Där han också fick svar i kommentarsfältet av Sjödin. Tack Anders. Superkul att du kom och gästade. Grattis till boken. Viktigt och bra ämne att lyfta, skriver Agneta Sjödin till Wallensten. Efteråt verkade de flesta av tittarna nöjda med underhållningen på söndagskvällen. De är så bra Agneta och Kasper humoristiska ger glädje hela programmet, skriver en nöjd tittare i en kommentar om programmet på Nöjeslivets Facebook-sida. Helt fantastiska programledare. Ett stort nöjesprogram tack vare er, skriver en annan. Flera tittare väljer också att lyfta fram Chris Clafford. Draget att plocka in artisten på scen i Bingolotto sommarkväll verkar ha varit ett bra drag, om man frågar tittarna. Jättebra med två trevliga programledare och Chris med sin underbara röst, skriver en tittare i en kommentar på Nöjeslivets Facebook-sida. Värdparet har dämpat rösterna. Var toppen bra med Chris Clafford? Jättebra, skriver en annan.